Hei tid, så det atter her vi nødgjent parste av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer. Og så det Paul Ferre, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Og jeg færre en affær å spyrre Paul hva ligger honom av hjertet i det. Ja, og i morgen kom jeg til jeg 17 krent bra 12. Men det ikke endelig fyrir at ta oss om etter her, men det vedløyende. Da Paulus sier, man røsa mer, til at jeg ikke til beta. Men nå kom jeg til sjøvner og åpenberinger fra Herren. Jeg var et mann i Kristus, og man var likam noen var det ikke, eller utenfor likam var det ikke. God var det, som for 14 åren så gjerne, var riktig bort og lykken i 3 himmel. Og jeg var det til som jeg var, og man var likam noen, eller utenfor likam var det ikke. God var det. At han var riktig bort inn i paradis, og hørte av sigelig år som ikke mennesker løftet tale. Jeg sløyken røvse mer, men jeg meg selv røvse mer ikke, åttan jeg vøykløk av møyne. Jeg husker om hese versene i samband vi ikke tog at jeg nekran tog når vi opplever med riktan bostor etla finnes ikke så sjøvner som Paulus, og til hei i samband vi til lov vi han skulle leve i samband vi til at han den første som får åpenberinger om sannløyken og samkomna. Men så husker jeg om dette her som Jesus sier at han ber for det tøymon som vi trygg tarra skulle komme til som vi åren tarra skulle komme til trygg at det skulle være åt akkurat så som Paulus grøynade her og i början av samkommentøyen, ja. Og i samband med det så husker jeg meg til kvart og vet nå vi tog nå ikke av vidt av finnkje her var oppleva oppbyggjaktøyen, ja. Og til det jeg husker om, ja. Ja. Det var ikke sånn til hvordan du husker om at det her. Ja, altså jeg husker som du eisen her, at jeg har ikke haft så beinleis åpenberinger som Paulus har haft. Ja. Men korsene så har vi haft opplevinger og erfaringer. Vi er sånn andalige ting som ikke er en forklaring her enn at det god vi hele andan som gjør mer til. Og det har vi så øyelig ofte fortalt før, men det var så et avvist tushpunkt, et tujarskai, hver og hele anden åpenbæra Jesus firmer på en sånn hatt, at jeg visste at dette hele anden. Dette her lengt omanfyr til som jeg har hørst og lært, og faktisk eisen helt til å tro. Og dette her var sikkert i året ble til lov i min innere menneske. Og her utfra det så alle mine erfaringer, altså sprottene. Og jeg har opplevd Herren underforstått hatt begge til det tømmelige og til det andalige. Lykke så igjen da. Det sier at det blir til at være en tryggvante og ikke oppleve noe. Så det som du tar seg. Hva var så åren til å til tryggvante liv? Ja? Til akkurat det. Jeg var samfunnet om til at jeg var frelst. Jeg givet mot liv til Jesus. Det var samfunnet om. Og som jeg har fortalt før, så det var nok at antallet var rett og turbulent til meg. Så jeg kunne ha det øyelig godt hvis omstøvner var gode. Hvis det var gode møter, bibelklassen, Peter Haberg, Kort på det beste og så hvert, og det gjør det han i nekvar. Og det helt mer oppe, men så allikevel, så var det så torst som i øyemørsk ofte i midtelen her. Og på en måte ble det for mer torrere og torrere, så løsning at jeg faktisk jeg släppte ända honom. Men så kommer Jesus akkurat som till kvinnorna vid Sigarsbrunnen.
och stilla oss bara bant i vägen. Och vi får ordentligt till samfälla uppåter och på next starkare mat än nägrande har känt för. Och ta visst i eisen till att det som är heter upp och ner i livet som är att det antal i ödsnon att det var en färden tog och det hävda värre och i ödles i årene. Jag vet inte vad det är så igen nu, men det är flere 40 år siden. Ja, för norska salt tror jag kanske. Det är jag också med Jan ta min med han lite prata av årena att jag tryckva men inte känna sig trycka. Akkurat, ja. Jag har också hört att det sagt om några person alltså. Han tror men han är inte tryckor, ja. Ja. Och det må jag säga att ta i också mot liv. Och det är uppgaver och jag har en lagt mig då i. Bäg jag några människor och bönlös via tala. Det här var verkligen just det så javn var och i livet hvis vi skulle samarbeta och vi hade en Jesus och ta trick till live hållna så jag ska leva, ja. Och ska se någon att det blir tidsen av foton i nökrarna. Att det är så vackert att läsa att själv var inte först inte där då. Men ofta det som vi inte chockar. Och som tandvägen han vill ha vakna färra. Så kommer det spärkliga in i livet att han gör där uppgaver som visar att han är och att han lönar dem som svetsarna. Ja. Några sådana så vi är upplevda. Ja. Ja, det är. Och ösnet till att det börjar en också tullgör min liv alltså som onkor och att ha en stävfäste så ett kallt och en utvärdering kan. Och en äckliga väkran hårt kan man gott säga. Och det mig att hinvägen beundrat och att det säger att han är och han vill ha samfälla och vid var någonstans i skriften nämnt samverska men Kristus är han. Ja. Det gör. Ja. Det är så här. Akkurat. Ja. Husfalt gods och samverska med Kristus är. Här spär ju uttrycken, ja. Ja. Så ser man för sig ett hem och man ser för sig föräldrarna, man ser för sig hur det är och hur det är alla töjna lite upp. Och så ser man för sig till att det är lätt att det färra. Det har ju Herren har valt till att gänka. Men det är världsgivet där som det ständer i brevbran kapitel 13 och vers 16. Där han säger aktivera tyckare och gör det som det sker till kom. Då är det världsgivet så alla tyckare som tar och skulle göra råttskap. Så tar alltså velare tyckare. Ikke skulle göra det. Ja, hvordan ständer det här? Så det kunne gjøre at vi glede og ikke soffande. Akkurat, vi gleder ikke soffande. Det tikkun ikke til gang, sier han. Akkurat her, at det her som man opplevde som baden og unger, at jeg og i foreldrene mest og at du ville verlig være tarra baden, husfalt tarra, og at du gjør det som de satt da. Ja, så var det ikke så fara. Men det var glede. Akkurat, ja. Og til hantan gleden i morgenen vi så herren og nå. Tog bira noen glede seg herren alltid. At du sier gledest. Tog gleden hevet til vissere. Som det stender her. At milta sinne tikkar over i alle mennesker kritik. Kunnet. Herren er næra. Nær her og nå. Og alt og ja. Og i Filipperan 4, det er så verkast. Ja. Og kjenne hansara
Lorslo. Akkurat, ja. Och hans är det som neft alltid det som han säger här i Rambran 5:5 att Karlöj Guds uttalt görs nockara vi har andan som giv nock ner. Alltså och tog kärlökan hon att färra till dig som vändes falla dotcha av Jesu namn. Här är fri roja och lät öjt ut hjärsta kallna kanst du inte vi honom världen har stått att tog. Så tar mest man att det är inte to men till han. No? Ja. Alltså faktiskt har vi här så mot tanken vi jam med nu så sista tøyna. Faktiskt flera det ja och har ofta hooks om att det här hur ser åren här erfarenheterna vi hela andan och ofta kunde följa med pressa igen till. Och det var ofta väl meint fra tant som talar till och unge ta. Men det blev press för mig och kanske någon annan isen det då inte säga men det skulle undra mig. Och att är press att du måste vittna, du måste bekänna kulör, du måste hälsa rent flagg och då tar man ta är så rent det. Det blev ofta en förfärlig diskussion. Det är inte några signiga kvarts för mig att det som så diskuterar vi ja. Och eisen det här så har vi också om hur Herren leier okkon inn i til versk og til tjeneste som han har atla for okkon. Det er ikke han knappelig finner på at nå skal jeg få Paul Sledger hatta eller Daniel hetta. Det er noe som han har lengst lagt atlaner om. Det er så verskene som lagt til reier av vitla liv og idam som Efesos 2 tossar om. Og her har vi så hoksa nu sysni om at her hvordan tøtninga mye det vi at man kvillar. Att man är kvillant, att man inte för Lucas nästan sagt i ögon värskom till någon annan säger till att nu måste du ta det samman och att så följer man då och är ger så lite och jag kommer alla hästar färra ta om handen och så vidare ja. Och det ger inte det gav inte mer kvilla tvärtom och det faktiskt tog att uppgav. På en måte nästan som Moses ända ut i öjmörsen ja. Att han rönte själva ja. Och det blev helt örvise att han kom till och gav mig allt det underfulla som han gav mig. Bäge fri och kvilla. Alltså släppa fra, att stressas. Att vara filter av glädje om att han verkligen hej fyrgive alla mina synd. Att han hej fullkomliga rensamme. Och han räknade med verkliga somsyn och jag kände det innan och immer. Inte bara gå inskjur och teorier och tankar från Bibeln. Men livande innan och immer. Och det är det samfört om att det är det som Herren inskjur att jag får låta. Ja. Och det börjar vi att synden är fyrgiven. Ja, och just det här som ständer åren att det var chefsbrand 2. 8 och 9 och 12. Så han är det frälst för tryck på till inte att det kan själva till gåva Guds. Det är inte värskom. Så han ska rosa sig. Tog vi det små i hansara. Nettopp. Skapt oj Kristi Jesus. Till gåverk som går fram undan och lagt och röjar. Ja, vi ska leva i tajmon. Ja. Och det är akkurat det. Vi små hansara. Ja. Och tror har vi inte förnägna. Vi skulle uppfinna ett eller annat som vi skulle färra göra. Det är pjøs helst stora fyra. Inte pjøs stora fyra tror jag. Och så har vi ofta att vi har sutt andra människor som har en kanske bruka neck och har vant upp på så mat att jag neck var. Och så halta vi nej nu är du inte 90 och samma lukt nog om vi andra. Men det kan inte brukas till något annat än utan att förstå oss. Jag hade frosting, ja. Ja, det är alltså. Och Jakob säger till oss att säljer han som alltid ut i frosting, ja. Tog över rönt då. Det är lite där rönan. Ska få kron och lufsen som går till att han som älskar Jesus. Men ofta är det nejet för det är något skällt. Och fyra jag sa jaunvajen och löven vi herran.
att det kommer mängt in i liv, ja. Och så har du en barka flytta till. Och som alltid trycker. Ja. Og mängt av snær som kommer inn og akkurat vi som vi ikke damer. Det øyelig ofta vi til at forme oss andalige. At mynte oss. Og vi vil helst slippe undan. men det beskickning vissar alltså. Jeg har til samføring. Jeg sier alltid nøy først. Det nästan reglen. Og snu det. Ta jeg har en talar, eller ta jeg anker bygge med er ferdig ikke. Altså, det er første reaksjon. Og hvis jeg skal fauta mer og ut og i, at det er ikke når kan skeia seg en øy, altså. Det er som til en større skeia. Så sier han til det naturlige kommer alltid først. Dette kommer først. Så til antallet. Altså, det mennesker ligger hever ofte lente til tråkas fram med att och säga nej hatte för nek för mig. Jag klarar inte att. Men du säger bara nej, ja. Vet du själv innan ut av själva, det är ingen höjda. Och så händer den processen spärkliga. Ja, kviist. Och kviist. Och till Herren tar sig med hans spärkliga in och säger kviist. Jag vill, ja. Alltså till läsa att ofta i evangelien om. Jag vill vara röjnare. Hej du vill jag så hej. Ja. Just det och det. Ja, jag vill. Och så kommer viljen, alltså Guds vilje in i myntorna. Och ut i nya människan. Och han arbetar på en helt annan måte än den gamla viljen. Den gamla viljen vill lösa inte göra gott, akkurat som du nämnde ju, Jan. Han vill lösa inte vara Ja. Men han är bara slags äcknår. Nej. Tilta. Det är inte människaverska. Det är godsverska. Det är akkurat det. Og det kan vi kvart ikke åkne sin torfer til sånn måned. Ta vi ikke, særlig hvis vi ikke kjenner seg her erfaringene av at han lever i åkne, og han taler til åkne. Og vi kunne presse av, det flere dømer om det, og vi presser av, vi tog som vi sannførdomme. Men jeg lærte for rettelig nekk von åren sjøene, altså innenfor dette antallige altså, aktivitetene, ja, hvis det er akkurat som ikke gikk, jeg må stekke så av, det er ganske akkurat helt annet herren vil. Og det har lært meg veldig nekk uttøy at ikke blir vi å presse av nekka som ikke gonger, ikke fungerer. Ja. Og stekke helt og vite hva herren sier, ja. Og tar man så, slapper jeg av. Gjør seg i faksa. Så kommer han i omkron, altså som, ja, akkurat, og alt legger seg til rettestagelsen, ja. Så han hever lagt til at det reier. Og han, jeg vet ikke om jeg kan si, han strøyes vi åkken, for jeg får åkken til til, det er sånn omdalt, at planta strøy og kvile sammen, til han virker så løye. Men han ønsker å få åkken inn i hans kvile, og at kvile ui at han gjør åkken i førfire. Han leier åkken. Og det moner og det har sikkert sagt om til fyrreisende, det moner og å kvile og å være passiver. Du tar vi passiv, ta det lukka gildet alt, da. Ta hevda ongan tuntning, lukka mykje kvæta, men ta vi kvile, så må vi faktisk bliva passiv til løtene inntil Herren leier og vujar, ja. Og vi synes at det er Paulus, og han sier at Ande Jesus forreimer affære, her som han helt, nå skulle han fære handavegene, men Ande Jesus forreimer. Jeg hadde selv vært at det er noen vika så igjen i at her speiversene kommer til min. Jeg har vært opptatt om vita 13. verset i Filippbrand 2. Men så tar 12. verset, ja. Og han så tid og jeg elsker av møyne. Elsker av møyne. Altså, det stekker vi her. Og
säger han, allt du har varit allt du har varit lojen. Så arbetar inte bäst som tar i värld tjatikon. Men uppfattar nekvöjre nu inte tjatikon. Vi ötta och bivan och på frälts och tyckare. Allt var reant för metaversen för. Jag har helt haft det till som man inte ska. Jag kan nog inte arbeta på. Men så säger han, tog god han som viskar ut det. Alltså till han är rätt. Och nu kommer han in och säger till att det är som viskar ut här. Det här jag vill ju viska till gåva vilja mojna. Och så säger han, ger jag allt åt den här knarråtna ivast. Alltså det här har ju inte vi till att det är. Akkurat. Och jag blir ordentligt klockor av så versen. Och ljusen av inom fyrra. Att ja, när har vi inte alltid vilja vara det som Herren vill. Jag har alltid vilja vara det som Herren vill. Jag råkar vara just nu till att alltid vilja. Ja, jag tycker att det som han landar mal i ojes ner det här att en så tid du älskar min alltid har varit lojen. Ja. Och uppmuntrar han det, ja. Han avvärar det inte, men han uppmuntrar det, ja. Og det er så eisen nekka som jeg lærte rettelig tulja. Ja. Det er at djeva meg iver til hansara vilja. Så vi har okra egna vilja eisene, men hansara vilja er så å fætla nekk bedre og større enn okra vilja. Og han noktar okkur ikke vanliga. Og ja, det til vi vilja, vi pressar okra egna fram. Ja, men så må jeg bare hesta fylsnar av tog, og til alltid møye og strøy og kjeiligheter bort ur akkurat her vi presser akkurat egna vilja. Og tog er det avmetelig godt for oss at vi faktisk sier som Jesus sier, vi er viljetøyen. Det er tog. Och han alltså det är nog så ringt att nu vi några favon åren och minuterna Luisa allt det löve nu jag några 40 år kvar och alltså det är sån streamer av nej det är inte bara att lukka som att vinna jetchen in the middle men en streamer av nej alla vägen jag till alla omstör till bäj till antas sal och lika. Og omstøv rundt om eisnes. Ja, eisne til at det er merkelig vi tog. Det er gos kattelig, ja. Og gos vilja. Ja, tog kan slett kjæva det godt likamlig, ja. Herren kjemur. Og tog første bøyna var godt likamlig, ja. Det han kjemur. Ja. Og sier vi til han så tog älskar jag mig alltid över lojen. Ja. Alltså ta lite upp alltså en sorgen att du ständer pura spirrande. Ja. Tog till som fight bäja vill ju viska. Mhm. Så här är det flyter. Detta löve. Och det var en kvinna som kontaktade mig i alla fall när jag folklafir. Och sen har hört i skikt och sakra nu och han saknar det så näck och så samtalar vi henne och så säger vi henne ja men ett föralbentligt pratar jag om bara och det är inte bara till med nej det är nettopp tog sig. Akkurat. Det är så allmäntligt säger hon. Ja. Och det mynt mig att det som jag alltid har helt att jag ska inte alltid säga att det är praktiskt av antaldyr, men är du antaldyr så är du praktisk alltså. Akkurat, ja. Det är inte några helt konkret men är du antaldyr så är du brukelig alltså som det gamla sagt. Och i värsta är det nog kallat det, ja. Och jag också om att det är inte bara göra det som är bönt, alltså bönt framme. Men det som bøynast
Så han tar sig om tar man hoxar om hur Herren är, så stämmer han efter tog som är böjnast av ödlon. Och till han nå in i görsten av människan. Och kvart ord till det. Och kvart ord till det, ja. Och han säger här i 17 Korintierbrev kapitel 3 halt i början här att inte att vita av oss själva då också näka upp ans och av oss själva. Dona skapar okkar av gode som eisen gjør jo kun fører for jeg vil tjene ikke noe som sattmaler, ikke bøkstavs. Så det bare en fram, etter bøkstavene, ja. Ikke bøkstavs, men anta. Anta. Ja, så här är det. Ja, det är månaden här akkurat. Ja, det är månaden. Ja. Och till anten är så närvarande tjåkon alltså. Jesus är hemma i himlen och där alltså sitter vi högre så i hasatsa. Men han är korsen här vi som anta. Tjåkon och jokon. Och det är så värligt. Det är så geransligt eisen. Det är så praktiskt som du säger här. Da. Ja, det är. Och jag har eisen åkt stärfest och sagt det för eisen att alltså hela anten är han som gör mig mest normala. Alltså vi det är säkert alla människor mer eller mindre utfört synd andbag och så det är samman men det är ofärtligt sjuckliga tankar som kom in i sinne. Utan han? Ja. Utan han. Ja. Och ta röna komma självt om han är men ta i vid liva efter andan. Ja. Så det allt det som det alltså. Jag huxar om att det är allt från ötta för sjuka för framtiden fyra affärer till de bara affärer på flickvall till de är människor som inte klarar det och det är för dig en väldigt ötta som gör att det hållas vecka och kvar kan du få styrke så jag känner till den öttan jag har själv haft den där öttan här fyra till de som flickvall det var en ötta som fyllde med alltså öjligt och i några år nu är det bättre öjla längst så att han ötte fullkomliga för att jag vet inte du ska förklara det du det är inte näka vi att jag har gått i terapi till någon och har finnit hjälp på tammadan men att anten hela i anten viskar inne i min liv så att jag styrkes av öjla näck från ötjon och det framgång man kan se av ötlon ötjon men det är inte livet alltså värst är inte som så att liv processen är inte liv. Det är inte hela geringen. Det dreier seg om. Og Gud gjør ikke dette for at han hatt skulle nå av måla, men for at vi faktisk kommet i havn, ut fra tøy støyene, ut fra tøy kvølene, bærer vi hånden avvokst til det som han hikker bønden, hikker etter avvoksten. Ja, Jesus sier til Arne fra Loja at det er ikke gakne for bort. Det er ikke bort. Så kommer anden ikke til deg. Men ta er ferdig, skal sende til han. Og ta han kommer, skal han. Altså, det er han som gjør akkurat lov til en rannsaknar fer som jeg kan ikke forklare henne. Så nu kommer jag åter till att här han nämnde ju uppenbarelser och själar och allt det här. Och han riktar lyckan i tre himmel. Men vi tar jag låt och här som tog av Paulus. Blev riktar in i tre himmel. Och utra tog får vi till att vita att han efter att han fick så höra uppenbarelser fick han en tarn i hållt. Angel satans slå han. Och hvor slå han hade lärt han slå han. För att han skulle göra sig stauran av en sån uppenbarelse. Akkurat. Att han, akkurat som fanns. Ja, att han avhållande skulle vara tillvidare om att han var ett människa. Ja, en människa, ja. Som av Guds nöje kommen här till som han var kommen. Det här mest jag tar jag enda kvinnan säga till Vimme om sentenserna. Och jag måste bara jotta in i mig själv här. Kan du bruka det? Alltså, det ett versk och i köknen och ja, så matar vi rätt siktning. Ja. Men det inte ett versk?
Det bara något som vi sitter här äckliga sandfart Roma hette det enaste rätt och så framvägs. Alltså så fällt det sånt där. På ena vägen. Bara att sinna läge är i. Ja. Så är det allt lunch. Fullkomligt alltså. Det kan inte. Nej. Så det är några sådana ting som man det viskar så löj att sätta upp i punkten, alltså punkt 1 och punkt 8 och punkt 8. Men och går så kör man in i det. Ja. Och det är enast det att man själv häver att det samfälla vi herran. Och går så fär man det. Jag akkurat fortalt för mycket vi kom att det var inte tog att jag ville det. Jag sökte det inte. Men han kom och ställde sig i vägen för mig. Og hever lagt meg videre. Men det som er så havla mest til, eller mest til beina veien, ja, at hese her valsikna i frieren som bor inne i hjertan fra til løti av, at du mestjer av hese frien og beina veien til du begynner å bevege det utan fire til som han atler, og til som er travi, til som han vilar. Og tog det alltid som å søke han, og sier her, ja, men lei to med, la meg komme inn av tuttspår, og ikke øvet, har kom to inn av mitt spår, kom to inn av min kanal, då som kipene og ser utrørbadene som har kanalene, som der tås av kanal 16, halt er en av VF-ene som vi har brukt nek. Men la oss komme inn av hansere kanaler, inn av hansere bilgelångt. Så det her sikningen er det. Ja, han kommer inn, og han sier, gjør alt åttan er knarra, og åttan er ivast. Så tid kunne være løydaleis og røyn. Avlastande badgods, mitt og regnkvarkar i øvrighet. Så tid vise at det kom mittlen torra som himmeljøs i øymnon, og halta fram årløsens mer til røs av det i Kristus er. At de har ikke rundet lunches, og jeg helter arbeid lunches. Altså, det sier mer som jeg. Ta du leser etter Filippran, ha? Ja. Hvor fikk Paulus til løyva livet som han fikk, at han har møtt Jesus? Akkurat. Ta for mine skuld. Ja. For tøyne skuld, akkurat skuld. Ja. Og til det han viser også nå, at til samfunnet liv i øyne i herren, ta lyst ikke noen øren som nekrande i løyvene vi opplever. Jeg har sannelig at han god til, eller helt med til han er god til. Vi har vært bønt overfor til som er det nå. Så lengt kan det være, vi til naturlige sinnene. Ja, det er så helt fantastisk suttja hvordan Paulus brøttes da. Fra til at han rønte å teka løyve til dem som troer, og så her til at han offrar sig själv. Han ger faktiskt sitt liv. Han är så heilhoaver att han ger sitt liv fullt och helt till tjänaste fyra att vid ånder skulle få låt och just här glädjebåskapen och just evangelien som det verkligen är. Så det är inte någon stress. Det är så välsigna. Han stressar i själv och är så att förslå. Men gav sig självan och förutjökna lojingar ikke for at loja for lojingsna skild, men for at betala prisen for at sikningen kunne rakke ut til åndere. Det måtte kosta ta tjøyne gjøta som honom. Det er fullstendig av ventet ødlom til gamla bæt. Ja. Og råkna det for skatt. Men alt det tog som var så mange mål verst, at kjenne Kristus Jesus herre mål. For hver skuld jeg har mistet alt. Och så också där till. Ja, det är akkurat det kommer fram och några bröderna så Korintbröderna till dem som ska ladda bröderna. Att det här som så ständer upp emot det gamla jödalövnen, det här jödar som så förfyllt i honom faktiskt. Och eisen lötte så lyckas som upp på synen av honom. Här i Korint till döms han säger att han nöjes att förrosa sig. Tog det som hinner göra, som inte har evangeliet, men som hava det skaiva, det kjøtlige, det holdslige, det som kører ut fra Moses, og så var færre passert, det var ikke galt ved Moses, men han sånn at tog, og så var han livet, han ble avløster, han ble jo sørste leie avløster av fjallene her, åpenbering av fjallene,
ta och Moses och Elias kommer här samma vi Jakob Peter Jakob Johannes och Jesus och Moses var ju det helt stora. Alltså Jesus fyllte inte något tillvidan till jötnen. Alltså han kommer och ordlar ger vart vis ja. Moses var allt. Det var nästan sagt allt för Omega. Men vad händer här av fjällen? Jo, ta ett lysande skutje kommer och fjället här och just det här där snatchen och cha Peter han alla för att bitcha time smotter alltså det bara vara här allt då ja. Men det var hej inte vi alltså vi går Atlanta gör det var bara en aktiv roll överläggarna. Och så kommer dulten ett lysande skutje och fyller allt och ta och så dulten alltså tar av efter det. För en skutje där ta. Ja. Ta bara Jesus här då. Ja. Bara han. Alltså Moses fullkomliga feitar eller fanaur borster. Och Jesus går in framma. Och det var bara till att Paulus fick att det är så uppenbarelserna och övergavs till henne, levde vi här i henne, men så var det hans gamla omkvarve som inte godtog det, och som så rönte att förfylla honom och lägga bådskapen, og han er holdt ut der bæg i Korintbrøvnen og så eisen i Galaterbrøvnen. Og de rosa seg, og de har bare hova rosa seg av time og tryggvand, ja. Men tog kommer han til at det er verilig han tåser om. Det er det man verilig har opplevd. Og da han sier at han ikke klarer iver om denne maveren som han selv var ui likame, eller utenfor likame, så er sannført om det, at det var ta og han ble steinauer. Ja. Han ble steinauer, og tar som steinauer, han tar for från, og tar var samført om han var deier, men lærersveinene stendte, tar slå ring om han og boe, og så reiste han seg opp at det, bostad støv, og for vujer, ja. Altså, så aller helst hever han vært lengt inne i deiene, han sa løtene her, ja. Og jeg trykker til å ta i han færre ser åpenbæringene om til himmelska. Det tog det ständigt skriva han Herren för Ananias för till han. Ja. Mellan annat hette jag ska visa något snäck han ska loja för namns skuld. Nettopp, ja. Att han fick Ananias att vita och tog måtte han för till han. Ja. Tog han hejarna så tog han till uppgåva som ingen annan ta ett över hej. Nej. Tog han Herren brukte han att renna ötlon som var framåt. Fullkomliga sannförd. Onkativa. Och tog det att han var också så här alltså. Att han och hesare processen tar helt sig att driva han finns ju. Så nu var det just vi har nu. Ja. Ta han här som han ska vara. Det är bara vita. Hur se att var loj han var. Ja. Och i Kristus och i andan, ja, och i talsmannen. Och ta så kommer åter vi öllast det här väldigt överberg så är det så stora och fylla såna ägg. Ja. Inte för att han ska vara lite Nej, slett. men för att han kan ge vad vi är till och andra. Ja. Men det är så lukka som vanten och i välfärden att han finns så hög uppenbarelserna att han kan föra huxa så högt om sig själv. Ja, men helt och satt det var myntliga gott att det ständer. Jo. Att Herren lärt att hämta tog att människan är så störst. Och det visste Herren. Och tog skuld till han få han nu att halta fram vid söjden sinnalej och inte vid det gamla sinnalej. Nej, och det här alltså kommer till så straffästningen att ta veikar. Ja. Ta veikar. Ja. Ta är starkare. Nettopp. Ja. Tog att ta den nya hansara som tycker iver, ja. Och det är så ett alltså väldigt viktigt punkt i och liv här. Det är att färra vid fram i och egna styrka. Ja, så är det veik. Så är men färra vid veik fram i och egna styrka. Han visste helt att från Jakob i Östern han slog Jakob av mötena. Ja, det ja. Men jag har också om det ut fram en egna rönton som är det nu, va? Ja. Hur farligt är att
att du hade det vara näck. Och så hittat jag att oj, här sån här som jag har upplevt, så har Herren kommit till mig och sagt halt då. Alltså att det har ju vit tid. Och här kommer så ölen in till man äldst och blir gammal och som skriver ständigt vi vissa tog inte med det och så om så utvarstes människor gång till grundar. Också där så han det uttryck. Gäkade grundar. Så enter nutjas till invarstes människa därför det är ju till trångt tøyn som en stock och till lätt viskast här och nu bruket av personligt och större överflöd av jag fittling av ord. Också där. Han tar fittlingen av ord som kommer fram och genom sauren vojklöjka som du inte mättar bära självår. Du måste lägga ner och herra. Ja. Det är ja, för en vik så kände jag faktiskt att det var herre som mynte mig av det här som jag fick vimmar fra honom ta i vid for av Sandøyden, ja. Og det så langt 22 år siden, ja. Og vi, jeg har sikkert nevnt her før, at vi visste ikke akkurat hva vi skulle fære. Vi alle kanskje fære landet noen, tøyene av året så løsene, ta ut 93, ja, det til 22 år siden, ja. At vi hadde faktisk få affær av landet bare. At vi var leis her. Fortsatt var vi fullkomlig leis. Ja. Helt ikke mange laslen. Og han gav meg et år ur åpenbæringene. Trudja ferner slet. Og jeg minnes ikke tverda fyrre ferner nå, hver det var, men jeg minns øyla godt av sørste ferien. Og det var ikke sånn vi og sommer kjær på. Her sår i skåpene. Det var vi færrest, ja. Det er ikke få der, Arnas. Ja. Og vi sitter så kvalitet her, og de dømte øyla vel til at tenke mannakåtene. Og da kommer det samme verset atter. Jeg vet ikke, jeg halte ikke jeg har sagt det for noen før. Nei. Men Nå, jeg har sagt også med det, at du finner meg og fortalt da. Og jeg visste ikke at du får komme inn til her, men jeg halte ikke så avmøtelig av vekkert at du gjerst. Tror jeg at det avgjøre løtner. ja. Det har jeg møtt dere. Ja. Altså, jeg heier, fra tog løte av ta herren fylte med hvis en andre. Ta tog til avgjør at jeg ikke herre om mine liv langt. Nå han herre. Og til å si at jeg hver affær jeg møter i måte faktisk meg selv, så må jeg kjemme meg ive til han og slippe min egna. Og det kan godt virke som en veikleid til at man skifter mening. Ja? At man brøyder mening. Det er øyelig ofte det er helt å være en veikleid. Ja? Men jeg tykker til at han veikleid som Paulus taler om her, ja? At jeg må bare slippe meg selv. Jeg må lette være vi holder fast ved mine egne meninger. Og så lette han. Ja? Så tar vi så var det her, var det vi av sted etter Sandøyden, ja? Så visste jeg til at vi jeg rei ikke meg selv. Og jeg har rønt og sagt arbeidet nere, og jeg har stångt. Og jeg har fullkomlig stångt, da. Men nå har jeg herre lett dyr opp, at vi skal komme atter til havner, da. Og ta det feiet til her verset her inne i stovene til Sonnevig sommer, og til tre ferie til kommer, og jeg la kraftig til meg, og jeg la merkelig, akkurat som det lyser opp, du kjenner til at ta et avvist vers, et eller skriftbrott, lyser opp knapplig, og det gjør det her på tannmatene. Og jeg leser bare det her opp, men jeg sier ikke til som jeg husker. Jeg husker til løye. Jeg skal få dette verset her. Og dette er 3 kapittel i hans oppbæring, og 8. verset. Og her sier Herren, og dette er til skrivet til samkomna og i Philadelphia, og han sier, jeg vet om verskstøyene. Hikk, jeg har framme fyrt her sett dyr åpner som angefærlig at de atter.
Du har lytla kraft, og tau hever du varva et årmøyt, og ikkje avnokta navnmøyta. Og det kunne gå så asan, jeg har ikke nekva kraft. Jeg har ikke kunna lukka som bravera vi kraft til å grua mennesker eller sånt. Men han giv meg årsut. Det gjør han faktisk langt, det var helt unger. Enn ta åren jeg kom ut og jeg sier her turbulente tøyene. Ta hei han giv meg årsut. Det kjente jeg visste det. Og han gjør det, alt tog gjørs til livet. Og jeg prater, og ta i tale, ta i sitte ved en mikrofon, så kommer han og gjør året livende firmaer, altså, og inspirerer meg. Og nekva av de tingene som jeg har sagt, som kanskje noen av de største tingene, de har ikke huks om året. De kommer beinleies, medan jeg har tala, så det akkurat som om at det kommer en sort press innanifra, og ljøs og forklarer, så har jeg hengt det sammen. Kan jeg rosa meg av tog? Andre kan rosa seg. Det kan man slett ikke. Det er Paulus sier. Det er det som han sier, ja. Det er alt om han. Og han spyr til han som rosa seg, hvor rosa du til som om du ikke finnes det givet? Ja, akkurat. Ta du finnes det givet, ja. Ja, nettopp. Så kan man ikke rosa seg. Det har vi da finnes givet, ja. Ja. Men altså, vajkløyka togginar, og i liv i okkara. Her har vi til oppgave at vi gjør opp. Ja. Vi gjør det til hans. Ja. Og det kan være i tøkten, og andre vet alt, og det kan også være at mennesker legger merke til det. Men det er ikke det som er tøytning. Det er det som Herren ser som er tøytning. Ja. Akkurat lov, inni akkurat egne høyme, akkurat lov, i samkomne akkurat lov, og i arbeidet han tøyta vær, og i hesten arbeidet noen mittel hesefølsene, og akkurat lov, det skal være halkhånd. Halkherre. Ja. Ikke noe rør. Nei. Og her bare hent her øyla gode trygt av ventileren til at ta og man så møter seg selv og tog man drossar, at ta det blir så tungt, det blir så strave, og så skil man, ja, kanskje at det ikke beina veien, det kan godt være til nægre det eller i hverandre tog, så skil man sjølvande. Hette er slik herre. Nå må jeg slippe meg selv og min ambisjoner, og finne ut hva det han vil. Men også der nå, at hvis liv ikke var fyllt av øtlenheten imenska, hei så nekka skilver du, Jakob? Nei, det tror jeg sier at han kommer normalt. Ja, det er det som er møgnet. Ja. Og det har vi også ved meg sjølvan, altså. Men det er støyligt å få til å si at det og det som er mest, og nettopp og ikke har vært han som sier ved meg, det er mest litt, jeg glemmer ikke av kjøttnøvende samband vi sa det. Og Daniel heldte fram, sier han. Og Daniel ble vi halta fram. Og i det samme versen nå, altså. Og det ble sagt i en sånn tøvna, vi undran. Ja, i undrar själver. Till undrar själv. Ja, det gör jag. I den grad, ja. Det gör jag ofta. Ja. I undrar själver, men det mest bara stärfästingarna och ja, stärfästingarna har det, så. Herre vill detta. Och det som ösnen har lagt till att det är som vi nu pratar om är det att till andra som ser det av mig. Så till andra som du kvärt heter netta hvis det bara vi tror som är det helt det var gott. Det är akkurat ja. Är så? Ja. Jo. Att det är ju fyra som Jesus säger. Det kan inte gagna till färre bort och du fär inte kommer hela anten till dig. Tar färre så kommer han. Och han ger lycka väl så ett versk och det som han gör det ta där han kom. Og tar ett som ta unge dager opplevde jeg seg her fytlingsene av hele andan. Ta kjente jeg virkelig Herren sier ved meg at dette her er ikke bare til tøyen. Dette her er til alle mennesker. Alle eier dette sammen. Du er ikke en favoritt som er fram om andre. Slett ikke. Ta sier han virkelig ved meg ta.
Och det är så läst. Och jag ser att för att när för hos människor brötas då. Och Herren bröt det. Det är jag som kan bröta den där. Det är som han säger i hans 13. Att i mitten täckare som tar något händer. Säger Jesus. Ja. Och så sa att det var favoriten så god. Ja. Som förnira av vaskastajmen och fötterna. Fyra att ha skulle lära detta som vi praktiserar det. Att söka verskots och jag kan själv. Ja. Och i kvar nör. Akkurat, ja. Inte bara jag men inte bara mer. Nej. Och vi kan bara hitta runt om här som vi sitter. Ja. Alltså, vi tar inte onka väver kommen. Onka väver kommen. Alltså, vi tar inte kunna snacka stående och tjocka öron och så vart det här. Ja. Men allt detta väldiga apparater som körer så är det mittel andra vi bajer och andra eisne kunde komma ut till folk. Det är bara så störst omtor och i ötlån här som vi evangelien och vi tog in som Jesus. Han är inte lovaren här, säger han. Vi kommer att ha tanke till Janet här att säga att det är. Och i kvar tog levde Jesus, han var född under loven. Ja. Men hvor var han född under loven? Han skulle fullkomna loven. Han var den enaste som helt loven. Till punkt och prickar. Ja. Och tog kom till han dödja för åkken. Och han får inte att täcka näklan fram om en annan till frälse och annor till det som är runt omkring. Nej. Till en ny versk, alltså. Till akkurat det, Och under åpenbara alla människor till frälse. Ja. Jag var i morgon var i tjej och tog sig ut fra juleevangelien. Nu julen nog för att runt här här vi sent, men och i människan går touch. Det är så väldigt åra. Och akkurat här lötna blev det bara så livande för mig att ta ju så Jesus fullgjorde verset av krossen. Han kom faktiskt som han sørste av människan. För att göra ända av tog, alltså antaliga sig, tog fallne människa attene. Han døye, ta døye han døyen som Adam fikk iver seg, ta han var oløyene. Og så liot. Døyen her finnes ut, og her ikke mer kom etter det. Men så ryser han opp etter, og i hans oppreist det han nødja menneska skapt. Og det det som vidt det. Og tog kunne vi si om oss sjølven, at oi okkon gaur tøtje tja gode. Gode gaur han tokka oi okkona. Tog at det gamla færre. Det døye vi Jesus. Det gamla menneska. Det gamla menneska slekten døye vi Jesus. Og en nødj slekt stein opp vi honom. Og hon fullkommen. Hon etter til nødja skapningen. Vi nødja skapningar oi honom. Og det bare så veldig, da. Og det god som råkner okken inn i sitt verska. Halt det ometalet. Ja, og så kjenne seg stedfestingene, altså. Det og daglige. Alla tøyna kjenne hans nærvære rundan om okken, og tjo okken, og oi okken, og vi okken. I atlan veiklega. Atlan veiklega, ja. Jeg husker kanskje lukka kunne enda vis ned i Lukas 4. Her stender med til Anna Jesus Sverige, hun skriver, menneskene liv i spørst av breie. Men det her tar han så kommer ut ur øymørst, at han er frest av djævlen, og så kommer inn i synagogene her i Nazareta, og tar fons og bok Esaias profets, og tar han leter bokene sånt, så kommer han nye av stedet, her skrivas det, og så kan jeg lese her, han leser at ante herrans ive mer, tog han hever salva med at kunngjøre fatakon evangeliet. Han hever sendt med at grua henne hjertabrottene, at bera fengon på om at de skal slippe leiser, og blindon at de skal få sjån, at gjøre kua fri, og så heter her at kunngjøre nøye og herrans.
Og det så akkurat her vi vet alt i det. Vi i nøye åre herrens. Ja. Og det kan du gledes til. Det det nødvendig åre. Det nødvendig åre, ja. Og det ikke helt i paten. Nei. Nei. Ikke helt i paten. Nei. Ja, det er beundra. Ja. Men skal du leie under bønnen, Paul? Gå feier. Takk for at vi kunne oppleve hese løt. Takk for Herre at Daniel kunne grøye og kom fra hesen som han gjør det. Og takk for Herre at vi så la oss kunne oppleve at det hese løt. Som om Herre at dette det. Dette nå. Nu lealig tog, nu frelset der, nu god å finne. Og hva størst her? Dette nødja, nøye og herre, som omkant til ble gammalt. Det ender nødja seg kjalt, derfra det. Og herre vidt, undrast, vi gledast, vi vekknast, og Jesus større frelse. Og suttja fyrir åkken, herre, det sikning til for å bære til deg, Herre, som vil jeg lette øyre til det som du sier. Du taler fri, Herre, fri til mennesker, fri mån, gjev vi tikkun, fri let vi tikkun etter, og fri mån gjev vi tikkun, ikke som heimre gjev jeg. Hjertet tikkar at stikker mest ikke med. Takk for det, og signa til så framvis verste, hiane, og eisne heane. Jeg salta for at det ropte ikke ur havn, har det til vært han samme i alle stedene. Takk for det, og takk for hesa løt, og takk for det når jeg møter dere, Herre. I Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen parstene i Erstamal komna enda, og vi færre at takka for okkon for hesfer, og vi Anja Hansen, som tek seg av alt det tekniske vi har tatt opp og redigere, og så det Paul Ferre, og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer, og la meg så legge til at eisene, at parstene i Erstamal som her var vært, kunne finnes av YouTube og kanalen som heter Iktus Sjånvarsp. Så du er velkommen å leite her. Og hesten her pastoren, han får komme her eisene. Og hesten her pastoren som eisene vil være senter av Tjei Kristelig Kringvarp. Så en annen fyr, tusen takk for Jesu fyr.